Varför har den där båda såna där? Ja, vet du vad man ska sätta den här i här? Tror du inte? Vi kan testa. Så här. Coolt va? Ja. Här blir en madrass. Och så man kan man fylla ut den. Ja, den kan bli längre. Men just nu så har vi den som en hemmadrassen. Är det bra? Jag har många madrasser. Har du många madrasser? Ja, det har jag. Ja, lakan menar du? Men de där får ligga kvar där då. Jag har ju gjort ordning här till dig. Titta. Här är täcke. Vill du ha kudde? Den här går inte att stänga. Går den inte att stänga? Oh. Nej. Den stängde, kolla. Ja, just det. Yay! Och jag vill ha fil. Hur ska vi ha sängen då, tror vi? Jag vet inte. Ska den stå som spjärsängen eller ska den stå rakt ut? Nej. Inte rakt ut i väggen. Kolla vad bra den här passar. Jag har filt också. Det här var bra säng. Ja, kolla. Kudde, vill du ha det? Ja. Men är du stor kille? Ja. Du har ju inte haft kudde förut. Varför? Nej, jag vet inte varför du inte haft kudde. Det har man inte haft det. Jag kan klättra i. Så. Var ska du ställa den då? Bara så här. Ska du stå mitt på golvet? Flytta den va? Annars får du inte plats att leka här inne. Ska du ha den så här? Nej. Inte? Hur ska du ha den då? Så. Så som du hade andra sängen? Mot väggen? Ja. Vad gör jag? Ska du ha den så här? Ja. Ska du prova lägga? Ja. Mysigt. Vad tyckte du? Tyckte du om den? Vad filten är såklart. Kolla. Välling. Välling, ja. Välling. Och med det så tar vi och säger välkommen till denna vlogg. Kan du säga det också? Nej. Nej. Välkommen till en ny vlogg. Det är du bäst på att säga. Ja, du är ganska duktig på det faktiskt. Idag har vi fredag den 13. Ja. Moa fyller 15. Ture får en växasäng istället för en spjälsäng. Ja, det här var en stor dag, det kan man säga. Den här sängen målade ju Linda i förra vloggen och färgen, ja. Den blev helt fantastisk. Eller hur? Alltså den vart så himla bra. Den här färgen, den finns inte att köpa utan det är hemma. Hemligt recept, ett hemligt recept. Fast ni såg hur Linda blandade den i förra vloggen också. Vi hade en slatt av någon färg och så blandade den i svart och så. Ja, det blev så bra. Va? Det här är blått. Ja, grå. Eller hur? Mörkgrå. Ja. Vi skulle behöva ta så här färgkoll på den och så få en kod så man kan blanda den färgen. Väldigt! Har vi inte någon bebis längre? Nej, nu har vi ingen bebis längre. Så nu ska vi se hur ska detta bli. Men jag tror det blir jättebra. Nu ska vi ta och försöka få tur och sova i sängen. Vi ska stöka undan efter kalas, för vi har haft kalas för Moa. Och sen blir det väl soffhäng för våran del. Och jag tror att vi ses imorgon igen.
Jag har de lärare. Får vi med alla de här? Ska vi ta fram täcket då? Varför? Men täcket ska vara över. Oh. Det var ju så mycket nallar. Får du plats ens? Ja. Med alla de här nallarna? Nej. Och filten? Jag får inte plats med den. Får du inte plats med alla nallarna? Nej. Nej då. Ska vi sätta upp den? Ja. Vad mysigt det vart. Och den! Vad ska du ha från den då? Här, uppe på den. Kom. Så va? Jag har pratat där. Det var mysigt den här sängen. Ja. Kan väl sova gott. Vad gör du? Om jag ska där. Här kommer välling. När ska du sluta med välling då? Inte idag? Nej. Det tar vi en annan dag. Vi tar det här i etapper nu då. Ja. Nu är det spjärsäng. Kalsonger. Ja. Och sen välling. Ja, vi tar det i olika etapper. Vi kan inte ta bort alla bebissaker på samma dag. Ja. Jag får sova så gott då. Det är en mysig säng. God morgon! Nu var det lördag. Och du har beställt frukost. Pannkaka. Då är det bara att göra det då. Vi startar dagen med pannkaka. Är ni redo allihopa? Ja! Ja! Ska vad ska bada. Ni göra? Ska bada. På, ja! På badhuset. Ja? Bara tre. Bada två? Bara tre veckor. Tre veckor? Där är banan. Till banan. Ja. Nu ska ni bada. Ja. Bada. Är du redo, Ture? Bra! Du har sovit gott i din säng i natt. Va? Var den bra? Jag vill vänta, jag får kolla. Vad sa du? Jag vill kolla. Ja, du kan kolla när du kommer hem. Nu är ni redo att åka ju. Ja. Är pappan redo? Ja, nu är jag redo. Han har inte klart på. Jag ska bara tappa mig skor och hjälpa oss åka det. Så att jag behöver inte. Du har ju packat mig så att det var ju lugnt. Precis. Signa sköt packningen. Ja. Perfekt. Vet du att jag har badbyxor? Ja. Du har badbyxor? Ja. De andra har badbyxor? De har lika som jag. Med lika. Ja, bra. Vi har puffar. Ja. Och alla grejer med. Nya kalsonger och trosor. Ja. Jag är klar till. Allt ja, redo. Då är det bara att ni åker. Då åker vi nu och vi lämnar er hem. Ja. Ja. Vi får inte följa med. Nej. Jag får det väl, men du hade någon annan plan än det. Ja, jag tänkte jag skulle röja allt igen här. Så det är klart att ni kommer hem så äter vi lunch då. Vad sa du? Den vita säng. Den är borta. Den är källan. Men var den där raketen? Man kan ta upp den på grunda. Men den är där. Jag ska gå och kolla vart den är. Du vill ha frukt. Min är grön. Kan jag få en?
min är grön. Jag vet inte vart de andra är. Ta med dem där då. Så ni samsa som dem. Okej? Okay? Det blir bra. Hejdå. Hejdå. Hemma från badet igen och det gick ju fantastiskt bra idag. Vi badade en timme och bastade och vi grejade och donade. Vi har också ätit lunch och... Vad nu? Hej, vad ska vi göra nu? Åka slalom. Ja, alltså här är det snabbare ryck mellan aktiviteterna. Fick ett meddelande av min syster som är borta i slalombacken att det var så här: prova på idag, kör slalom. Ja. Så jag bara, okej, vi provar på idag. Det är jättefint väder också. Så solen skiner, det är gnistrande vitt. Ja. Det var min som var där. Dina skidor, vi ska se nu. Vi ska bara få ordning på slalomutrustningen. Så drar vi dit och åker slalom en timme också idag. Det här är mina. Alla redo? Ja! Redo? Ture? Ja! Då åker vi! Ja! Ska jag hjälpa dig? Ja. Jag kan inte. Du får träna på det här. Ja. Hejdå! Hejdå! Gick det bra? Ja. Bromsar du inte ens? Vad bra, duktig du är. Nej, vad duktig du är, Nils. Eller Birk heter du. Bra, Ture! Så var vi tillbaka från vår skidåkning. Idag blev det mycket friluftsliv. Men roligt att Strömsundsbacken var öppen här på lite prov. Jag är ju uppvuxen med slalomåkning där, ja. Och vad nu? Klockan är 4:30.
Och vi kan också introducera där Erik. Som har varit iväg och jobbat. Idag. Är det mamma. Är det full huggning på jobbet? Ja, låt mig sätta i fönstret. Ja, just det. Nya arbetsuppgifter. Ja. Så nu kan Erik snart bygga hela höghusskärmen här. Det är coolt. Ja, det är bra. Så kan ni rita den. Ja, det är Linda som svarar. Ja, det är Linda som har uppgift att göra det. Ja, vi kan rita hus och du bygger dem. Ja. Superbra. Ja, det är kul att prova på andra grejer. Ja, det är klart det är det. Bra! Annars vad? Jag ska ta och laga mat nu, tänkte jag. Och så får ni hänga med Erik en stund här. Så. Här är jag i det här rummet som är en del av lägenheten. Ni kanske inte ser här, men här har vi rullat rullgrinen. Oskar var ju här och sov när han var och hälsade på. Vi kan få upp rullgardinen här så man ser lite vinter. Nej. Strular. Ja, skitsamma. Här inne ska vi göra om. Och vi ska måla. Linda Hampus har varit och köpt. Färg står här. Här har vi dunkarna. Och måla grejer. Perfekt. Jag som är inne i målarfeelingen. Jag gör det på jobbet. Målar betongväggar bland annat. Men först ska ju man göra det lite tråkiga. Man ska ta ner grejer. Man ska spackla. Och ta bort. Ja, ni vet. Så här. Småpill. Man inte får färg överallt. Det är ju inte så bra att ha det. Jag skulle ha haft klipp med också. Men nu får jag ju ta en annan dag. Men här är lite projekt att göra. Det är lite kul. Jag har lite renovering här. Nu när det är lite kallt ute. Och så man kan hitta på saker. Ture här och hälsa på. Renoveringen. det är ingen färg där, Ture. Vad är det? Det är spackel. Ja. Vet du vad man har spackel till? Ja. Vad har man spackel till? Hoppsan. Oj! Oj, varför är den här där? Ja, en roller. Vad är det här? Ja, vad är det för något? Va? Vad är det för något? Man ska måla. Ja, penslar. Får jag också måla? Ja, men först måste man spackla och grejer. Ja. Vi lägger dem där. Ja, men lägg dem på dem på rollen då. Jag kan lägga dem bland de verktygslådan där borta. Mm. Lägg dem där i verktygslådan. Lägg allting där till verktygslådan. Kan du göra det? Vad är vilken? Den där borta. De här. Ja, de kan ligga i påsen. De kan ligga i påsen. Jag kollar det. Jaha. Ska vi ta bort lite grejer här inne? Varför? Ja, vi måste skruva ner lite grejer på väggen. Och... Varför? Ja, men vi ska inte måla på den, va? Eller hur? Ser du kroken där? Till exempel. Men inte röra dem. Jo. Tänk om den ramlar ner då. Det är fullt med färg i den. Ja, men, ska vi måla här sen? Men då måste vi ta bort lite grejer här. Spegel här. Hänger. Så måste vi ta bort den som är på väggen där. Och här måste vi ta bort den. Ja, så vi får fixa ordning lite här först. Jag kan inte ta av den så här. Så. Ja, det är en ledning. Okej. Okay. Nu vill jag. Ja. Jag kan inte lyfta. Nej, jag gör det. Ta bort hans grejer. Vems grejer? Äh.
Får jag titta i den här? Vad är det där svarta här? Den där? Ja. Ta den över dig. Ja. Andra hållet. Den så här. Ha den så. Varför? Ta den här bakom huvudet. Ta den bakom huvudet. Ja. Håll i. Så tar du bakom håret. Nej, så här. Nej. Jag vill så här. Kolla. Vad är det här? Det är lim. Får jag ha lim? Det där är superlim. Det ska vi inte ha. Då kan du fastna. Varför? Om vi limmar fast. Den är jättestark. Ja. Mm. Vi måste plocka lite grejer. Vad är det här? Vad är det här? Det ser ut som. Det ser ut som så här. Nu vänder på den. Ja, vad är det? Koppling! En koppling. Ja, man ska ha den här. Den ska ha på väggen där, ja, aha, bra. Så är det bra, ja. Ja. Går du igenom verktygslådan? Va? Går du igenom verktygslådan att vi har allt? Ja. Vad bra. Det stämmer här. Kanske. Men vi provar. Nej. Ta loss den. Jag får med så här. Man drar den bakåt. Ja. Framåt så. Så. Middagen är intagen. Idag blev det hamburgare. Vi hade briochebröd i frysen så att det kändes ändå ganska lyxigt. Jag har också en väldigt fin frisyr ser jag efter mössan när vi var ute. Oj, här var det blev det blått. Jag fick ha fina färger. Nu tänkte jag i alla fall gå upp till Erik och kolla läget. Han är ju som ni vet här uppe och håller på att förbereda lite för renovering av detta rum. Får man bjuda på en kopp kaffe kanske? Ja, det kan man ju få göra. Det var ju himla snällt. Kopp. Ja, jag har koppar i andra handen ska vi se här. Ja, skål då. Mm. Välkommen. Ska vi se om vi får upp energin och humöret lite grann. Här då. När det är tvit och då behöver man ha lite kaffe. Ja. Eller hur? Jajamensan. Jag tänkte så kolla nu, vad gör du egentligen? Det har du kanske berättat redan. Ja. Men jag ser att jag plockar ner lite grejer så här. Ja, fester. Tur har det varit helt till lite. Ja, jag har gått igenom verktygslådan. Jaha, så tur kan alla verktyg. Mm. Mm, det är bra. Alltså vi har alla grejer till renovering. Ja, det är ju typ steg ett. Kolla på några grejer. Men. Nej, men jag ska ta bort lister som jag sa förut. Soffan är svårt att ta ut. Ja. Så jag får stå själv. Ja. Men annars tar spikar från väggar. Mm. Men ska tapeten bort det? Ska jag ha kvar den? Jag tänker att vi har kvar den men man kanske får ta bort symbol. Ja, alltså ta bort, jag vet inte. Det är ju en tejp. Ledslingor har jag sett. Alltså ledslingor är inget bra. Men ja, alltså jag tänkte inte att vi ska riva all tapet utan tänka att man bara spacklar och fixar skavanker och sen målar vi över allting. Ja. Det har vi gjort i andra rum och det funkar bra. Ja. Ha, men bra då ska vi
Då ska vi se hur det här rummet blir sen. Det blir kul. Ja, men det är inte så mycket. Det är bara lister som ska bort nu också. Ja. Det är inte så mycket grejer. Nej, alltså, det går fort. Ja. Det är en dag också lördag kväll, så att du ska inte plåga allt för länge. Nej. Nej. Vad beskriver du nu? Vad är det? Den här. Ja, här. Vad är det här för något? Kör på det. Okej. Det här är studsmatta. Ja. Kan ni komma in i bilden? Vilken fin frilla jag har. Känner du? Ja, alla har fina hår. Ja, alla har fina hår. By the way, så det här är vi. Ture hjälper till här med renoveringen. Det är fantastiskt. Vi ska ta och runda av här nu. Vi ska tacka er för att ni kollade på denna vlogg, som var vlogg nummer 500. Alltså, wow. Det är fantastiskt många vloggar. Tack, det är 500 vloggar. Alla ni som hänger med oss, va? Ni har kollat på så mycket. Och har inte kollat på allt så kan du kolla tillbaka. Det finns ju jättemycket att kolla på om man vill. Ta semester. Ja, eller hur? Bara det är 500 vloggar. Hur håller på med skruvdragaren. Det finns ett antal livesändningar. Det finns matlagningsvideos. Det finns allt möjligt här. Jag vill ha mjölk! Ja, och du vill ha mjölk. By the way, Ture, vi kan gå ner och fixa mjölk nu. Vi ska tacka tittarna för att ni har kollat på vår 500:e vlogg här. Och hoppas att ni hänger med oss 500 vloggar till framöver nu då. Så, ja det. Jag ska gå ner och hämta mjölk. Ja, du gör det. Gå och hämta mjölk, det blir bra. Så tar ni och tummar upp den här videon och skriver en kommentar, tycker jag. Ja, det är alltid roligt med kommentarer. Ja, men skriv gärna om vilka ni är. Hur länge ni följt oss, vilka är ni, vart bor ni? Precis. Lite grann sånt. Kan få, ja, det kan vara roligt att få liksom reda på vilka som hänger med oss egentligen. Mm. Ja, och vad mer? Ni får ha det så himla bra och så ses vi när vi uppdaterar igen. Vilket är en ny vlogg? På onsdag. Då kommer vlogg 501 och så jobbar vi vidare till 1000 nu. Då är det bara att köra på igen. Ha det så bra. Yay! Min fika. Ja, där är min fika. Och där är den fika. Riktig karl. Riktig karl det där. Ja, akta en spik där. Ser du det? Ja. Jag skrattar mig. Ja.